så härligt med midsommar, Kalle. Ja, älskling. Men vad har du på dig, människa? Ja, du menar den här. Jag är förlovad. Till midsommar gifter vi oss. Tycker du det där skämtet var billigt? Då ska du se våra priser. Just nu hittar du fyrpack med 1,5 liters Pepsi-Cola för bara 29 kronor. Men då får vi gratulera apan. Hoppas att inget gorilla.